oss, ja. Och det har vi ju. Och nu är Karo nere hos Julie. Caroline Gram Hansen, du härjar idag. Du är så nära att skåra ett mål, men det håller inte. Hvordan upplever du detta tabe? Väldigt tungt. Igen så känner jag att det blir för dumt att störa sig att igen att vi inte får ut potentialen vårt. För till syvende och sist när man taper två gånger på rad så är det inte gott nog. Och akkurat här och nu så är det bara sinnssykt tungt. Fordi, ja, som sagt hade god nog och stora nog chanser till att vi skulle klara det här. Och det, ja, det gör bara ont. Vad är det som gör att det raknar för er när det kommer in i detta mästerskapet? Ingen alls det. Vanskelig att säga. Någon spelare som har slitt lite med sykdom som har varit viktig för oss. Isaksen som har varit ut med skade. Två viktiga spelare. Vi är ju inte fler än att när de viktigaste spelarna försvinner ut att det man har tränat på då kanske blir lite relationsmässigt borta, men det är ingen undskyldning för det är 23 andra sultna spelare i troppen som har jobbat stenhårt, så jag har ingen god förklaring på varför det inte fungerar när vi verkligen ska få. Är det möjligt att resa sig och genomreisa detta här och överleva detta gruppspelet? Gör vi en god match mot Danmark och lite flax med att Danmark taper mot Nederland nu efterpå så är det ju inte kört, men ja, akkurat nu så är det bara tomt. Hur må du jobba med dig själv nu för att komma dig upp igen? Akkurat nu må man bara låta det vara och så kommer det en ny dag imorgon, heldigvis.